Nice. Grymt, då var det väl dags att sätta igång. Lite försenat kanske, men det är väl helt okej. Vi sa ju att vi skulle presentera priserna klockan 3. Så blir det inte. Det blir lite senare. Så istället kommer vi gå igenom frågorna som vi hade på tipsrundan. Prata lite om svaren kring vad det handlar om, vad vi har skrivit och så egentligen. Men innan vi går in på det, kanske man kan undra varför sitter vi här och pratar egentligen, och varför gjorde vi en tipsrunda till exempel, och varför ska man lyssna på oss? Kan vi börja där? Eller vad säger du, Roger? Ja, det stämmer. Som sagt, domaren jobbar hårt på att få fram siffrorna. Men vi kan ju gå igenom frågorna så länge. Det var många roliga tankar och så kring de här frågorna. Ska vi börja med den första, eller vad tänker du? Ja, men jag är lite intresserad först att höra vem är du, Oskar? Varför har vi gjort en tipsrunda med dig? Liksom? Jag heter Oskar Hemby och jobbar med hälsa och prestation i e-sport. Och jobbar med några av världens bästa FIFA-spelare. Jag jobbar bland annat med Malmö FFs FIFA-lag. Jag jobbar med några av världens bästa Counter-Strike-spelare. Bland annat med Taco och laget Godsent, om ni känner till dem. Jobbat också med lite Fortnite-spelare och lite Dota-spelare. Hållit på med det här i 6 år. Och hjälpt e-sportare och gamers att bli så hälsosamma och prestera så bra som möjligt. Men hur kommer det sig att du har valt att ta in i e-sportsbranschen? Det är för att jag alltid älskat gaming, spelat mycket själv och var väldigt ohälsosam en gång i tiden själv för en livstid sedan. Men har fått lära mig mycket sen dess, och att gaming kan vara riktigt kul om man gör det på rätt sätt också. Man tar de här pauserna mellan, man fixar sin sömn, käkar inte bara det som vissa gamers käkar. Dricker inte det som vissa gamers dricker, utan sköter de där bitarna, för då spelar man bättre och mår bra samtidigt. Grymt, men om lite till bara om det innan vi hoppar vidare. Var kommer dina kompetenser ifrån? För ungefär 6 år sedan så jobbade jag som arbetsterapeut och hjälpte Agda 94 och Bengt 97 på ålderdomshem och kom in och ut ur lägenhet och sånt där. Och jag trivdes väldigt bra med det jobbet, men sen såg jag då en lucka med när man såg de absolut största proffsen inom e-sportsvärlden, att de betedde sig väldigt ohälsosamt. Och då såg jag då en lucka att kanske göra någonting där. Och det var då, i och med att jag kunde ganska mycket om hälsa redan då, så gav jag mig in i den branschen och började läsa på väldigt mycket och har gjort det de senaste 6 åren. Och även i och med att det inte är så många som jobbar med det i världen, så har jag fått chans att jobba med de bästa i världen helt enkelt inom olika e-sporter, och genom det lärt mig väldigt mycket. Så för att knyta ihop säcken lite där, så började du att utbilda dig till arbetsterapeut. Landade på ett ålderdomshem då, eller? Yes. Och sen insåg kunskapsglappet inom e-sporten och alla möjligheter som där finns, och satte dig in i den branschen helt enkelt. Ja. Och sen slutade du upp med OS Beach tipsrunda. Så långt har du kommit nu. Så långt har jag kommit. Det är fantastiskt faktiskt. Jag snackar med de andra här på OS Beach innan om hur fint jag tycker det är att man tar tillvara på möjligheterna med e-sport. För det finns ju enorma möjligheter, det växer så det knakar. Och man måste ju på något sätt arbeta med e-sporten istället för mot den på olika sätt. Så det vi gör tillsammans är att på olika sätt utveckla e-sporten, skapa bra strukturer så att det blir mer hållbart och mer professionellt. Och tillsammans liksom använda det som ett verktyg för samhället. Precis, och det, alltså jag vill bara tillägga det att när man säger e-sport, många tänker ju på gaming som att man sitter hemma och spelar bara. Men alltså det är ju faktiskt så att sakta men säkert börjar e-sporten bli lika stor som vanlig sport. Precis som man kan skapa en karriär inom fotboll, så kan du också skapa en karriär inom e-sport nu för tiden. Och i Sverige, alltså siffrorna på hur många vi har i Sverige som faktiskt kan skapa karriär på e-sport och spela ett tv- eller datorspel och ha en bra lön och tjäna mycket pengar, att man faktiskt har börjat märka att det är många som kan göra det i och med att scenen faktiskt växer så snabbt. Men då gäller det också att man gör det på rätt sätt, för det funkar inte bara att sitta ner och spela och käka godis och inte röra på sig och sova dåligt och så vidare, utan man måste göra det på rätt sätt. Det är då man kan nå bra toppar helt enkelt.
Och det finns ju mycket mer än bara just själva spelandet som är möjligheter, utan nu är ju e-sporten mer som en hel yrkesmöjlighet oavsett om du är gamer eller inte. Jag tänker på spelutveckling är någonting, det är streamers, det är när man skapar eventpersonal och allt som kommer med det. Ungefär som samma sätt som traditionella idrotter och sporter är. Så möjligheterna är enorma. Det gäller bara att hitta sin väg och sitt sätt och bygga strukturerna kring det på ett bra sätt. Och innan vi går in på frågorna så vill jag bara presentera mig själv också lite grann. För varför sitter jag här och pratar? Får ta bollen själv. Mitt namn är Isak och jag jobbar som idrottspsykologisk rådgivare för AEP, Association of Esports Psychology. Och vi är ett företag med målet att bidra till en mer hälsosam och professionell kultur inom e-sport. Och vi jobbar ungefär på samma sätt som man jobbar med idrottspsykologi för traditionell idrott. Utan vi försöker helt enkelt utbilda personal, utbilda ledare, utbilda gamers, föräldrar, företag, organisationer i hur man kan jobba för att e-sporten ska vara mer hållbar helt enkelt. Med grund i psykologi. Med grund i idrottspsykologi kanske man kan säga främst. Så vi har slått våra huvuden ihop och tagit fram den här tipsrundan då ju. Ska vi dra igenom frågorna? Det tycker jag. Det tycker vi gör. Äntligen. Vi kanske kan säga priserna först också. Okej, så vi kommer ha 5 pris, alltså ner till 5:e plats. Jag tror vi hade kanske 15 tävlande lag eller något liknande. Här ska vi se, vi kanske till och med kan visa priserna så ni får se. Vi har alltså första priset är, eller ska vi börja från 5:e priset? Börjar vi. 5:e, 4:e och 3:e priset är en musmatta från Exify. De är riktigt bra, det är de musmattorna som de flesta proffsen använder. Och som andra pris kommer vi köra en mus från Exify. Riktigt bra de här också, det är en sån här som är ihålig, som rör sig riktigt snabbt. Och de är riktigt bra, också många proffs som använder dem, säger de där. Och första priset till den som vinner hela tävlingen får också en mus, men även en signerad kopia av en bok som jag har skrivit. Så det är prisen. Så får vi hoppas att domaren jobbar hårt här så vi kan få fram resultat. Det är grymma priser. Vi ska gå in lite mer på boken om en liten stund. Men den är intressant. Jag har sett att du har haft en del som har kikat i den under tipsrundan. Men vi går in på det lite mer om en stund. Så första frågan på tipsrundan, det var: varför är fysisk träning så bra för en gamer? Och svarsalternativen var: du får bland annat bättre reaktionsförmåga och hantera stress bättre. Du får bättre kondition som är väldigt viktigt som gamer. Eller träningen gör det möjligt att äta godis och chips utan någon baksida. Mm. Vilket svar är rätt då, ska jag? Vi kan börja med att gå igenom svarsalternativen där. Det sista tvåan där, att om man tränar hårt. Ja visst, man kan ju käka, om man inte ska gå upp i vikt kan det ju vara, man bränner ju mer av chipset och godiset. Men det är ju fortfarande inte jättebra, för socker är ju fortfarande någonting som gör att man får ökad risk för massa olika sjukdomar. Och framförallt så är det inte bra om man ska sitta och spela, för att man får väldigt snabb energi som sen dippar väldigt snabbt. Så man kanske spelar bra i 20 minuter och sen så tappar man energi helt enkelt. Så man vill helst undvika socker överlag när man spelar. Men sen så hade vi då en liten ett litet kuggalternativ där, att man får bra kondis. Vilket faktiskt, alltså man får ju bra kondis av att träna, det får man ju. Men att det är väldigt viktigt som gamer, det vet jag inte. Kanske mer att vara stark i kroppen och kunna hålla uppe muskler och sånt kan vara viktigt. Men kondis är väl viktigt, men det som är absolut viktigast är ju att man faktiskt får ökad reaktionsförmåga. Och att man hanterar stress bättre. Det är ju det som är riktigt skönt. Stress är ju någonting som vi alla upplever dagligen egentligen, men att kunna hantera det bättre så gör det bara så att man helt enkelt mår bättre och att man kommer kunna spela sitt spel mycket bättre, för man kommer kunna vara lugn i de flesta situationerna och därmed spela bättre helt enkelt. Så ettan är rätt svar på ettan första. Är rätt svar, och jag tyckte jag hörde lite jubel, så det är härligt att höra många som hade rätt där, antar jag. Nice. Snyggt. Okej, andra frågan var: varför är det viktigt att även lägga tid på saker som studier, relationer, hobbies, liknande om man strävar efter att bli en duktig e-sportare? Och svarsalternativen var: 1. Det behöver man inte. Det viktigaste är att lägga så mycket tid som möjligt på gaming.
Kryss var för att se till att man har fler kunskaper än enbart gaming, vilket kan hjälpa till mycket vid flera olika tillfällen. Och sista svarsalternativet var för att motverka att motivationen till spelet försvinner och att man tröttnar. Och rätt svar där är kryss. För att se till att man har fler kunskaper än enbart gaming, vilket kan hjälpa till vid flera olika tillfällen. Och det som är intressant är att stereotypen i samhället, kan man väl säga lite grann, är att ska man bli bra på någonting, då ska man göra enbart det. Att man, tänker man på idrott, så ska man lägga ner hela sitt liv i karriären, eller om man nu vill gamea så ska man bara spela så mycket som möjligt för att bli så bra som möjligt. Och det är inte helt riktigt. Inte om man kollar på hur man jobbar ur ett mer professionellt och hållbart perspektiv. Ofta pratar man om identiteter, alltså vem man ser sig själv vara i olika sammanhang. Och fokuserar man bara på en sak i livet, bara gaming, så är risken att man ser sig själv som bara en gamer. Och det finns rätt så mycket negativa delar med det, även fast man kanske gör det bra just i stunden. För de flesta kan prestera bra på kort tid genom att bara vara en grej. Men lägger man till sina studier, man kanske är duktig i skolan eller har mycket vänner, man har bra socialt omgivningskrets, så får man fler delar av sitt liv som man bryr sig om och som man ser sig själv vara. Och det hjälper en ganska mycket om man kan hantera stress bättre, man mår bättre. Skulle man prestera sämre under en period, så vet man om att du har andra saker i livet som gör det, som är viktiga för dig, som hjälper dig att studsa tillbaka till bättre prestationer igen. Så därför är det väldigt viktigt att, fast man tycker kanske det är tradigt att plugga eller jobba eller göra andra saker än att spela, så vill man bli en duktig gamer, så är det väldigt viktigt att lägga tid på andra delar också. Precis, och det jag kan tillägga där också, det är alltså många proffsspelare som jag har jobbat med som spelar så här 12-14 timmar om dagen, som till slut bara kör slut på sig själva för att hela deras identitet, precis som du nämnde Isak, är spel. Och så fort det går dåligt då så mår de ju inte bra, för då är liksom inte bara deras spel dåligt utan då är deras liv dåligt. Så det är mycket också det här, många som diskuterar nu, att man inte ska spela så mycket utan man ska ha kvalitetstid när man spelar istället. Att man tar pauser och sen när man väl spelar så har man kanske ett mål. Nu ska jag vinna min runda eller nu ska jag göra någonting speciellt, träna på någonting eller så. För att hjärnan orkar inte koncentrera sig så pass mycket. Så istället köra ett par kvalitetstimmar när man spelar för att lära sig och för att spela bra. Istället för att spela jättemånga timmar och försöka träna på det sättet. Nej, jag håller med dig. Det är jättebra att du säger det också, att man gör det även på högre nivå. Yeah. För det gäller ju också egentligen, det gäller inte bara gaming, det gäller ju också idrotter. Och alla andra saker man gör i livet. Att det är viktigt att engagera andra delar i sitt liv. Om det är många här som kanske bara gamar för hobby, men kanske spelar fotboll mycket. Det är samma sak gäller där. Försök att liksom lägga energi på andra saker också. Att när man spelar fotboll, spela inte fotboll utan häng med dina polare, plugga, jobba eller vad det är du gör. Fokusera på din hobby, spela gitarr. Gör det som du gör och gör det ordentligt istället för att kanske tänka bara på det du vill prestera i hela tiden. Så rätt svar där är helt enkelt, ska vi säga, vad sa jag? Det var ju kryss då. Kryss, ja, precis. Bra jobbat. Fråga nummer 3 då. Vad ur ett psykologiskt perspektiv behövs för att bli en duktig gamer? Första alternativet var att vara mentalt stark, aldrig tvivla på sig själv, träna e-sport så ofta som bara möjligt och alltid ha självförtroende. Alternativ kryss var att bland annat tillåta sig ha oro och prestationsångest ibland, prata om negativa händelser och misstag, tillåta sig att tvivla på sin förmåga och veta hur man ska agera för ändå spela bra. Och sista är, det som är viktigast, är stark motivation. Att aldrig vika ner sig samt minst 10-12 timmar spelträning per dag. Och den sista där är lite som vi pratade om precis. Och så rätt svar här är också X. Att tillåta sig ha oro på stationsrådet i land, prata om negativa händelser och misstag och tillåta sig att tvivla på sin förmåga. Men veta hur man ska agera ändå för att prestera bra. Det är rätt svar. Och det är lite samma grej där. Det är väldigt svårt att vara, för det första, att vara mentalt stark och ett ganska diffust begrepp. För ingen riktigt vet vad det innebär. När är man mentalt stark för det första? Det är jättesvårt att veta. Hur vet man att man inte är mentalt stark om man tillåter sig själv att tycka så vissa saker är jobbigt? För det är okej att saker är jobbigt. Livet är jobbigt ibland. Och det är samma sak. Strävar man efter en karriär, var man ens är egentligen, så är det okej att det är toppar och dalar. Vissa dagar, vissa matcher går jättedåligt fast man mår bra och vice versa. Fast man mår dåligt kanske man presterar bättre. Så det är väldigt viktigt att ta in det här lite mänskliga perspektivet i allting man gör. Att vissa saker är värre än andra och ibland är det jobbigt och det är helt okej. Och ofta i samhället idag så finns det en syn på saker att man alltid ska ha bra självförtroende, liksom aldrig någonsin ska ge upp och no pain no gain och sånt, och det är egentligen bara rent trams. Det funkar inte att ha ett sånt perspektiv.
Det finns ett ganska intressant citat från en professor i Danmark. Han pratar typ om att du kan tänka positivt varje dag, ha jättebra självförtroende, aldrig någonsin ge upp, behandla alla dina sociala relationer, det finns ingen gräns på hur dåligt du kan nå. Och det är liksom verkligen så det är. Det gäller att ta tillvara på alla delar i ens liv och ta hand om sig själv på ett schysst sätt för att kunna må bra över tid. Oavsett om man är sportare eller idrottar. Så rätt svar där är alltså X. För er som svarar där. Det är många rätt här framöver eller så. Ja. Är det? Nummer 4 då. Som gamer diskuteras det ofta vad man dricker när man sitter och lirar. Och vad är egentligen det bästa alternativet ur ett hälso- och prestationssammanhang? Svar 1 är Coca-Cola. Svar X är Cola Zero. Eller 2, vatten. Så Oscar, vad är din take här? Jag tänkte fråga publiken om alla skriker på, om jag räknar till 3, kan alla skrika det rätta alternativet då? 1, 2, 3. Exakt, vatten är rätt svar. Det är alltså man brukar ju ta den här diskussionen om Coca-Cola och Coca-Cola Zero, vilket är väldigt intressant. För Coca-Cola har ju väldigt mycket socker, för er som inte vet det. Och socker är inte bra för en, det vet vi och har vetat länge, av många olika anledningar, både prestationsmässigt och hälsomässigt. Cola Zero har det ju cirkulerat mycket om att det var cancerframkallande eller inte bra på något sätt, men det är faktiskt inte så farligt som man kan tro, och faktiskt mycket bättre än vanlig cola. Så får man valet att dricka vanlig cola eller Cola Zero, så skulle jag säga Cola Zero alla dagar i veckan, både för framför allt för hälsan men också för prestationen när man spelar. Men vatten klår ju allt, så är det ju. Smakar nästan bäst också om man är törstig i alla fall. Så ja, 2, rätt. Lät som väldigt många hade rätt i publiken, så det här blir nog, det är nog svårt för domar nu att räkna ut det här, men ja. Ja, det är snyggt. Jag själv föredrar också Cola Zero. Jag tycker det är god, alltså det handlar lite om, jag har en syster för det första, hon älskar Coca-Cola. Och jag dricker nästan bara Cola Zero. Och jag har försökt ge henne Coca-Cola Zero, men hon tycker inte om det. Men gjorde inte jag heller när jag började. För det är en viss smakskillnad. Men det är ju mer liksom en vana nästan. För om man får sig själv att ta Cola Zero, får man veta om att den är lite bättre. Så väljer man sig vid smaken också och tycker den är god. Nu tycker jag till och med att vanlig Coca-Cola inte smakar lika bra. Just för att jag är van vid smaken av Zero. Jag har exakt likadan historia med min mamma faktiskt. Hon drack vanlig Coca-Cola hela tiden. Och då drog jag fram studie efter studie efter studie där jag visade. Hon sa så att det är cancer i den här Coca-Cola Zero. Så drog jag fram studie efter studie. Och det är faktiskt aspartam som är då... Det ämnet, det är ett av de mest beforskade ämnena som finns, och det är inget, man har inte sett något farligt med det. Så hon har börjat dricka Coca-Cola Zero också, så go over to the bright side. Jag har inte fått mina föräldrar dit än, men de är likadana faktiskt. Okej, så nästa fråga då. Fråga 5, vi närmar oss slutet nu. Ledare eller tränare spelar en stor roll i gamers utveckling. Hur kan tränare eller ledare agera för att bidra till hållbar motivation? Och den är ganska svår faktiskt. Den är svår. Nummer 1 är vara mentalt tuffa. Kontrollera att spelarna gör rätt ofta och ge nya taktiker hela tiden för dem att öva på. Svar X är att inte prata om något annat än spelet så att mitt fokus bara ligger på att bli en bättre gamer. Eller 2. Genom att även prata om saker som sker utanför spelet, berömma när gamers anstränger sig och se till att låta spelarna styra över sin egen utveckling. Och rätt svar där är... Man skulle ha haft en trumvirvel. Nummer 2! Bra, tack! Nummer 2! Rätt svar är 2 alltså. Ja, det låter som några hade 2 här i alla fall. För det är lite samma sak där. Ofta så vill man som tränare eller som coach gå in och kontrollera ganska mycket. Och det är ofta att coacher har liksom en välvillig idé varför man försöker styra mycket, men ofta så kan det slå lite bakut istället. Alltså att kontroll brukar vara lika med tecken till sämre motivation och sämre prestationer. Och det är ganska synd om man som coach går in, försöker hjälpa till, försöker lyfta sina gamers, men man omedvetet kontrollerar allt det man gör hela tiden. Risken är att man slutar. Och liksom tappar motivation helt och hållet.
Så att prata om saker utanför spelet brukar bygga lite relation. Man får en bra liksom, connection med sin coach, vilket är jätteviktigt för det. Man träffas ganska ofta. Och att sen då berömma när gamers anstränger sig. Och är det någonting, jag brukar säga det här jätteofta, men är det någonting man ska ta med sig när det kommer till psykologi, det är att berömma ansträngningar. Mm. För ett resultat, någonting som sker om man vinner eller förlorar, det liksom ligger så långt utanför man kan styra över. Men en ansträngning, att försöka skjuta, att försöka bete sig på ett sätt man kommer fram till, det är liksom en ansträngning, ett försök till någonting. Och berömmer man det så ökar också chansen att man gör det fler och fler gånger. Och det gäller också liksom i hemmet med föräldrar, med partner, på yrket och så vidare. Strunt samma om saker går bra eller dåligt, det är hur personen gör det som är det viktiga. Och det är där man ska lägga sitt beröm, om man vill att någonting ska fortsätta komma. Och det är viktigt att ta med sig. Ja, det går ju lite in i det här, var ska man lägga fokuset på vad man själv kan göra och vad man själv kan styra. Till exempel, om man spelar en fotbollsmatch här på Årets Beach Football, så är det ju kanske vissa som klagar på domaren, vissa klagar på sanden, vissa klagar på allt annat. Och då kommer man ju förmodligen prestera sämre än om man fokuserar hela tiden på vad kan jag göra nu, hur ska jag anpassa mig ifrån sanden. Vi fick ett gult kort nu, ska jag snacka med domaren och hålla på, eller ska jag backa hem och kanske fokusera på vad min nästa uppgift är? Och det är ju det som är väldigt viktigt, att tänka på vad man själv gör hela tiden och fokusera på sitt eget spel. Liksom. Jag tror det är den bästa vägen till bästa prestationen. Ja, det tror jag med. Och det är också en sån grej man ofta pratar om, att fokusera på vad du kan kontrollera och så vidare. Och det som är intressant med vår fokus eller vår uppmärksamhetsförmåga är att den är ganska begränsad. Så är det så att vi springer på planen och vi tycker att sanden är jobbig och vi tycker att domaren är taskig och vi tycker att motståndarna är otrevliga och vi bara går och tänker på det hela tiden, så tar vi liksom en förmåga att prestera. För att prestera i sig behöver vi lite uppmärksamhet. Vi måste fokusera på vad vi ska göra för att kunna prestera. Och låter vi då vår uppmärksamhet landa på våra tankar istället, så kommer vi prestera sämre. Och det är ganska logiskt när man tänker på det. Men ofta när man är i en match så glömmer man bort det ganska kvickt. Ja, alltså jag tänker ju bara på de här exemplen nu när vi ändå pratar fotboll. När man har sett någon som kanske, varför frispark här? Jag rörde knappt personen och så vidare. Och sen så är det andra laget då smart och kör igång direkt. För de liksom fokuserar, vad ska vi göra? Och så blir det kanske ett mål på det. Mm. Och det kan man säkert se här, det är säkert, har säkert hänt idag också. Att någon klagar på domaren och så är de andra snabba och kör igång snabbt. Och får kanske ett mål på det. För de är inne på, vad ska vi göra nu? Hur ska vi få in bollen i mål? Ja, jag håller med det. Så sista frågan. Fråga 6, det var vår lilla, vad kallar vi det för? Utslagningsfråga, eller? Mm. Och fråga där är, hur många e-sportstjärnor har Oskar Hemby intervjuat och inkluderat i sin bok The Perfect Gamer? Och det vet jag inte om alla hittade, men man kunde faktiskt se det i både introduktionen och i slutet av boken. Där det står att det är 9 stycken proffsspelare som jag har intervjuat från olika spel som är med i den här boken. Som ter sig väldigt hälsosamt och professionellt. Jag valde ut dem i de jag tyckte var mest hälsosamma i hela världen. Så de kunde visa vägen för yngre generationer och hur man faktiskt når toppen med alla olika verktyg som man har helt enkelt. Mm. Jag vet också att man kan googla, men just denna frågan så dyker det upp som jag tror först eller andra alternativ på Google. Så är det någon här som googlade den frågan? Var någon som tänkte så långt? Eller någon som inte vågar erkänna det kanske? Men jag gjorde det i alla fall. Men det är bra, det är en bra fråga. Så 9 stycken var alltså rätt svar. Och det var alla våra frågor. Nu är den stora frågan för oss då. Har våra kära vänner lyckats räkna ut vinnarna? Ja. Då lämnar jag över snabbt till Andres. Jag kan låna den en liten stund. Och så får du sitta kvar och sen kommer jag springa ifrån. Ska du sno den också? Ja, samma. Jag heter Andres och jag har varit inne och spelat och hejat och hängt med där inne. Ni har varit superduktiga. Och jag har lite resultat nu. Men det som är supercoolt, det är just att inte nog att alla var superduktiga och hade fantastiskt roliga svar. Men att vi även har 6 stycken vinnare, vilket betyder att vi har varit, även utslagsfrågan var det väldigt många som kunde lyckas knäcka på något sätt. Och därför har vi skapat att supervinnaren kommer vara den som då har skrivit den roligaste frågan som vi ska lyfta under podcasten.
följt av tvåan är den näst roligaste frågan som har kommit in till podden. Och, men alla kommer ha någonting. Utav alla de som hade alla rätt då, det vill säga. Men det som var supernice då, det är just att det är så pass många vinnare. Så jag tänker att när vi är klara med podcasten här så kan vi tillsammans gå ner till e-sportstältet. Så ser vi till att ni får era priser, för att priserna kommer ni få välja lite själva där nere i så fall, beroende på vilken placering som ni fick. Så låter det bra? Så efter podden så går vi ner, tar vi fina bilder, ni får era priser, and then beach! All right, kul! Tack så jättemycket. Jag kommer sitta och hänga här utanför. Skulle det vara någonting, eller bara att hojta. Men det var superkul och igen, jätterolig dag, jättemånga bra svar. Alldeles snart har vi en fin prisutdelning där ute. Men häng kvar här med pojkarna. Thank you! Tack Andres. Nice. Jag tänker att vi kan gå in lite grann på mer om vad boken handlar om. Lite hur processerna går till när du tog fram den kanske. Och prata lite mer om vad vi sysslar med till vardags. Just för, och det är också relevant för både, oavsett om man gamer själv eller man bara idrottar eller kör både och. Så har vi ju antagligen lite smått och gott för alla att lyssna på. Så får du rätt på micken där, Oskar. Precis. Nice. Jag tänker, kan vi kanske börja med att berätta lite, eller prata lite om skillnaden mellan e-sport och gaming? Skillnaden mellan e-sport och gaming. Gaming är ju någonting som jag tror de hade gjort en studie för några år sedan där man såg att det var 94%. Nu vågar jag inte vara 100% ärlig, men något i den stilen vill bara visa att det är väldigt många som spelar. Det var i åldrarna någonstans runt 12 eller något sånt hade man gjort den studien i Sverige. Och det är nästan alla spelar tv eller dataspel. Så det är ju liksom gaming. E-sport är ju när man tävlar i gaming. Och det, e-sport är ju då ett begrepp som täcker flera olika spel, både data och tv-spel. Och då är det ju allt från Fortnite, Dota som är då MOBA-spel, och sen har man ju då CS, Fortnite som är FPS-spel och många fler där, och sen har man lite sportspel som är NHL och FIFA och sånt där, och många fler spel, men det är många olika spel som man kan tävla i helt enkelt. Så om man ska liksom så här enkelt beskriva det, så kan man säga att e-sport är en tävlingsform digitalt, medan gaming är lite mer hobby-spelande. Precis. Fast digitalt då. Ja. Och e-sport, jag vet att det står för elektronisk sport till exempel. Där har vi namnet e-sport. Så det är ju en kanske tydlig skillnad man kan göra. Att just när det handlar om gaming så spelar man, och det kan vara egentligen vilket spel som helst. När det kommer till e-sport så är det väl ganska specifika spel som är just själva sportsdelen. Och ett av de största där är ju CS, eller Counter-Strike. Och där har du jobbat en del. Ja, det har jag. Hur... Har du själv spelat CS? Nej, eller jo, men jag är inte jättebra på det. Jag har väl guldrank 2 eller något sånt. Det är inte jättebra. Det är att jag kan lite banor och sånt där. Men jag kan säga att jag har ganska bra koll på CS. Jag har kollat otroligt mycket CS. I och med att jag har jobbat med CS i 3-4 år och jobbat med några av världens bästa lag. Och bland annat tagit upp jobbat med två olika lag som har varit utanför 150-ranken i världen och tagit dem till, eller varit med på resan när de har tagit sig till topp 15-14 i världen. Så jag har varit med och kollat väldigt mycket CS. Hur, om man tänker på din egen liksom resa då från när du förstod att du vill jobba med e-sport, spelar du då själv till att börja med? Vad menar du om jag spelade CS? Eller gamer du själv? Liksom? Ja, jag gamade själv. Faktiskt min bästa bedrift har faktiskt varit i spelet FIFA. Där jag vann en turnering i FIFA 12, tror jag gjorde, i Linköping. Då vann man 5000 kronor, tror jag. När man vann det. Ja, exakt. Fast jag jobbar ju med FIFA i dagsläget med FIFA-spelare, och när jag säger den bedriften till dem som vinner ett par hundratusen när de vinner, då skrattar de ju åt min bedrift på den tiden. Så jag har inte jättemycket att komma med där längre.
Det är ju liksom, ja, 10 år sedan. Och ja, de meriterna kan man inte riktigt leva på längre. Nej, men det är bättre än mig i alla fall. Jag har inga vinster alls när jag kommer till gaming. Eller e-sport för den delen. Men vi, när vi börjar prata så snackar vi en del om alla karriärmöjligheter det finns. Inte enbart som gamer, alltså karriären då, utan även runt om. Och både du och jag har det som jobb. Vi liksom är inte liksom e-sportare själva på den nivån. Men vi jobbar med gamers och vi jobbar med e-sport som värld. Och det skulle jag vilja prata lite mer om, vilka möjligheter det finns just ur ett karriärsperspektiv. För det kommer ju, jag tänker framförallt om man är ganska ung, så kommer ju antagligen om 10 år jobben inom e-sport och jobben inom gaming kommer vara nästan självklara. Att man läser kanske på en grundskola som på något sätt har nästa steg blir en utbildning där man läser kanske spelutveckling på gymnasienivå till exempel, en IT-linje som sen direkt leder in till en universitetsutbildning som spelutvecklare. Och då är du inne i gamingbranschen. Du spelar inte själv men du jobbar fortfarande med e-sporten. Och dessa yrken kommer ju bara växa mer och mer och mer och mer. Och därigenom kommer det även massa kompetenser som är väldigt viktiga som du lär dig. Både inom gaming eller idrott som du sen kommer att ha användning för i ditt yrke. Så det jag tänker lite på är, om man då tänker på kompetenser som behövs som e-sportare, till exempel grupparbete eller så här. Skulle du säga att det finns några likheter i ditt yrke idag i förhållandevis till kompetenser som är viktiga som en e-sportare? Tänker du när man jobbar på gruppnivå då? Till exempel, ja. Ja, alltså gruppkemi, ja, det får man faktiskt tänka på ett lag jag har jobbat med. De var faktiskt 5-6 olika nationaliteter. Det var med Godsent då, deras första lag. Då hade vi en från Montenegro, en från Serbien, en från Danmark, en från Finland, en från Sverige. Och vad var det sista landet? En från Tyskland. Så det är liksom 6 olika nationaliteter med olika kulturer. Och alla liksom fungerade på olika sätt, ville ha kommunikation till sig, ge ifrån sig kommunikation på olika sätt. Och det var otroligt svårt att få det att fungera. Men de var så skickliga individuellt och ville få ihop det så mycket så att vi fick diskutera väldigt mycket. Och jag tror att ha högt i tak men också vara ärliga och prata om det och respektera varandra i en grupp är typ A och O inom alla e-sporter när man då, ja, om man ska spela i ett lag då. Och de flesta e-sporterna nu för tiden är ju lagsport. Om man inte tänker på, de största e-sporterna är ju lagsporter. Det är kanske FIFA och kanske lite fightingspel och sånt som är en mot en och StarCraft och sånt där. Men CS, Dota, League of Legends, Fortnite, det är oftast lagspel. Och då är alltså kommunikation, hur man kommunicerar med varandra, hur man respekterar varandra i lag och sånt. Det är en otroligt värdefull, värdefullt verktyg att lära sig hur man gör det, hur man ska respektera sina medspelare och acceptera att alla är olika och så vidare. Jag tycker det är grymt att du säger det, för jag sitter och tänker lite här på, jag personligen jobbar ju, man kan säga att jag jobbar med ena foten i e-sportsvärlden, andra foten i idrottsvärlden. Och när man jobbar med idrottare så pratar man ofta om att utbilda medborgare. Alla människor blir liksom inte fotbollsspelare eller idrottare på elitnivå. Alla kan göra det på hobbynivå och så vidare. Men alla som spelar fotboll eller alla som idrottare blir medborgare. Så det viktiga med idrotten är ju någonstans att utbilda individerna i idrotten så att de har sunda värderingar, förstår kommunikation, förstår respekt. Liksom lära sig saker genom idrotten som man sen kan använda var man än är. Oavsett om det är skolan eller jobbet eller whatever. Och det är lite samma sak med e-sporten. Man har inte riktigt förstått det än i stora hela e-sportsvärlden. Men vissa individer, som vi till exempel, sitter och pratar om och försöker sprida den kunskapen. Att du lär dig saker inom e-sporten idag. Och oavsett om du försöker bli liksom en elite gamer så lär du dig saker på vägen som är viktiga för dig som person oavsett vad du ska göra. Och därför är liksom dessa strukturerna runt om e-sporten sjukt viktiga. Så att ju snabbare man kan komma in och utbilda personal eller människor i hur ledare ska prata med sina ungdomar som strävar för en e-sportskarriär, desto bättre kommer dessa ungdomar att hantera livet sen. För oavsett om du är gamer, du kanske når en jättebra nivå att spela för pengar för det, att leva på det ett par år, så kommer den ändå ta slut, precis som idrottskarriär. Men vad ska du efter då? Vilka kompetenser har du lärt dig under e-sportskarriären som du kan använda i yrket och beyond? Så det är intressant att du
nämner just det med så här, alltså kommunikationen och respekten mot andra. För det är ju kvaliteter som sträcker sig långt utanför e-sportens värld. Mm. Ska vi se här hur långt jag har snackat egentligen. Ja, eller hur? Man blir, tror vi har lite vatten här, annars hade det varit rent torr i munnen. Men vi ska snacka lite om boken, tycker jag. Yes. För det är ju ändå ett pris som man vinner. Och det är ju en bok som kan göra lite skillnad om den hamnar i rätt händer. Vill du berätta lite om hur du började? Ja, alltså som sagt så började jag med jobba med hälsa och prestation för 6 år sedan ungefär. Och gled väldigt snabbt in och började jobba med några av de bästa direkt. I och med att det inte fanns så många som jobbar med hälsa inom e-sport. Så vi började jobba med några av världens bästa Dota-spelare direkt. Bland annat Hansken och Era som spelar i väldigt spelat i Alliance nu för så länge sedan. Så jag gled ju in där och började jobba med professionella e-sportare och sen jobbade jag ett tag med olika lag och olika spelare och den ene sa när vi då blev rekommenderade till andra lag började vi med andra lag och andra spelare och jag kommer ihåg att när det kommer till boken så var det så här att jag hade ingen aning om att jag skulle skriva en bok men min farbror som jag träffar ungefär en gång om året tyvärr hade velat träffa honom mer men han är företagsman så han har väldigt lite tid. Men jag träffade han varje jul och varje jul sa han till mig: Oskar, du måste skriva en bok. Du måste skriva en bok. Du är en av de enda i Sverige, kanske i världen, som jobbar med alla de här hälsoämnena för e-sport. Och e-sport, jag ser hur stort det är. Han läser ju alla tidningar och ser hur e-sporten blir större och större. Och så att jag gjorde framsteg och började jobba mer och mer e-sportare. Så sa han till mig, så jag sa varje gång, ja, jag ska skriva den där boken, ja, jag kommer att skriva den. Men så gjorde jag inte det, jag tänkte, men här, jag kan inte skriva en bok, är du helt galen eller? Det tar ju hur lång tid som helst. Men sen så kom jag hem kanske efter den där fjärde julen någonstans. Och då sa han till mig samma sak då, att jag skulle skriva den. Och så kom jag hem då, så sa jag först nej till honom. Och så kom jag hem, så kollade jag min Google Drive där det låg ungefär 1000 dokument som jag liksom dratt ner från internet under mina 4 år och gjort hur mycket research som helst. Och så tänkte jag att nej, jag kanske ska skriva en bok ändå. Jag har ju redan en bok i princip. Så då körde jag igång och så skrev jag den på ungefär 1,5 år och åkte ut en riktig tour i Sverige, intervjuade några av världens bästa spelare inom flera olika e-sporter, hur de tar sig för att prestera på absolut högsta nivå. Och sen så tänkte jag då att jag ville ha med de absolut viktigaste ämnena för en e-sportare för att kunna prestera på bra nivå, och det är ju då nutrition, sömn, fysisk träning, ergonomi och mentalitet, som jag då benade ner i, som jag tycker är de absolut viktigaste ämnena för att kunna vara så hälsosam som möjligt och prestera så bra som möjligt. Och jag tycker de täcker de flesta områdena. Och det har gått riktigt bra. Den här boken är många skolor som sysslar med e-sport som har den här, och jag ska faktiskt snart översätta boken också och släppa den som 2.0 och hoppas att den kan gå lite internationellt också. Skulle du säga att den lär många, eller skulle du säga att den liksom... Låt säga att den är e-sportslärare på en skola för händerna, eller får tag i den här boken. Skulle du säga att det är något man kan använda som att, för att lära från som ledare? Eller har de flesta redan dessa kunskaper sedan innan? Alltså min bok, jag var väldigt tydlig med att när jag skrev boken så ville jag göra den väldigt konkret och praktisk. Och på det sättet att det är väldigt punktformigt och de absolut mest relevanta informationerna finns liksom att ta del av inom de olika ämnena. Och jag är väldigt mån om alla jag jobbar med eller alla som har fått tag i min bok att de som jag vet, jag har ju sålt mycket online också där jag inte riktigt kan få tag i dem. Men jag försöker få så mycket feedback som möjligt. Och alla skolor som har jobbat med boken tycker att den är väldigt praktisk och täcker alla liksom kursplanen som de har för e-sport och så vidare. Så jag är riktigt glad att jag fick med det så att den kan användas i skola och att man dessutom kan använda den på ett praktiskt och väldigt konkret och enkelt sätt för att lära sig liksom
alla basic saker som man behöver kunna inom de här grejerna. Vill man liksom gå in på djupet inom någonting, om man, så finns ju andra böcker, till exempel finns ju psykologiböcker som är bara handlar om psykologi, som också är liksom en stor bok men bara handlar om psykologi, eller någon nutritionbok som bara handlar om nutrition för e-sportare. Vi har liksom tagit allting basic så att man får en grundläggande och enhetlig bild av hur man blir hälsosam och högpresterande som gamer. Vem skulle du säga borde läsa den här boken? Det är ju de som vill satsa på e-sport eller satsa på gaming, men också de som jag tror denna hade funkat. Alltså jag tror alla kan lära sig något av denna. Jag tror alla kan lära sig någonting av den här boken och bli hälsosammare och må bättre. Det tror jag verkligen. Hur ser de som har läst boken och använt den? Hur är responsen från dem? Alla som jag har fått feedback från har varit väldigt glada. Jag är väldigt mån också om när jag får feedback att jag vill, jag trycker nästan lite så här. Du säger någonting som är dåligt nu, så jag måste ju jobba på en ny bok och göra någonting bättre. Men jag än så länge har jag faktiskt inte fått någonting som jag kan förbättra. Jag såg ett stavfel någonstans på någon sida, det är väl det som jag själv har sett. Men jag verkligen... jag är inte för att vara kaxig så, men jag hade jättegärna fått feedback som jag hade kunnat jobba med på boken. Det var lite att jag kunde lägga till någonting i, så den passar kursplanen ännu bättre. Och det har jag gjort typ i min 2.0 då, som jag också kommer att översätta till engelska. Ja, det är intressant. Vi har sagt faktiskt att snacka med en lärare för, vad kan det varit? Ett halvår sedan, lite mer. Som från ingenstans började prata om din bok. Så det är lite cred. Ja, grymt. Han var nöjd i alla fall, han använde jättemycket, sa han. Men inte ens till dig gav han dåligt. Då kunde jag i alla fall fått det från andra personen. Så ja, men du, det där borde du fixa på det området där. Det var det jag hoppades. Jag hoppades bara att jag skulle droppa någonting nu och bara liksom, det ska du fixa. Men nej, det var ingenting. Kanske att det inte finns något annat att veta. Exakt, det är faktiskt en bra idé alltså. För det är lite det jag sitter och tänker på. Vad är det som gör att, för generellt kan man säga att kunskapen i e-sporten är ganska smal. Det är, ofta vet man mycket om taktiker, man kan mycket strategier liksom, men sen så finns det inte mer. Liksom man har generellt ganska dålig koll på vad hälsa och välmående innebär, vet inte strategier för att nå dit. På samma sätt vet man heller inte hur liksom ens alltså, beteende ska vara gynnsam över tid för att må bra och så vidare, för att kunna prestera bra. Och dessutom så är ofta att karriärspannet är otroligt kort. Vad är det, är det inte snittålder som folk slutar i typ 24 år eller någonting? Ja, 24. Och det är ju helt, alltså det är sjukt egentligen, för så att det kan inte stämma att det är bara att man blir så pass mycket sämre vid 24 års ålder så man måste sluta. Nej. Utan min syn på det är att man har så lite kunskap om hur man ska skapa en bra och välmående grund så att de som presterar kan bara prestera på topp tills man är 24, sen börjar det dala. Mm. Vilket är egentligen en helt sån kulturellt misstag. För lyckas man bygga om kulturen i e-sporten så är jag nästan säker på att man kan pusha upp den åldern ganska mycket. Ja, absolut. Och sen, alltså det är ju intressant, vi snackar ju mycket om gaming men också om e-sport och proffsnivån. Och kollar man på proffsnivån så kan jag ju säga att, jag sa ju att jag hade jobbat med detta i 6 år. Spolar vi tillbaka tiden bara 1,5 år så jobbar jag med ett av världens bästa CS-lag. Och det som hände då var att jag hade jobbat med dem i ett år redan och vi hade jobbat med nutrition väldigt mycket, hur de skulle käka och så vidare. Sen skulle vi spela en otroligt viktig turnering och i den turneringen skulle vi då spela en match och då var det bäst av 3. Den första vann vi, den första förlorade vi, den andra vann vi och den tredje förlorade vi totalt. Och sen så när vi satt efter då så sa alla samma sak, för vi hade alltid ett samtal efter vi hade förlorat en turnering eller åkt ut ur en turnering. Och då mötte vi de som var rankade 2 i världen, tror jag. Och det som hände då var att då pratade vi om det här och alla sa någonting i stil med att ja, den sista gamet där var jag lite trött eller jag hade dålig energi och så vidare. Och då frågade jag började märka ett mönster från alla spelare då och då frågade jag vad har ni ätit idag? Och då visade det sig att alla i laget hade inte ätit på 10 timmar. Och då fick de sig en ordentlig utskällning. För då sa jag, ni vill bli bäst i världen men ändå har ni inte ätit på 10 timmar. Tryck er en banan eller någonting så kan vinna matchen. Och vi förlorar bara med liksom marginellt.
Och det var så surt för att de snackade hela tiden om att jag vill bli bäst i världen. De kämpade, de spelade 10 timmar, de gjorde allt möjligt. Men sen så äter de inte på 10 timmar och är helt dötrötta på kvällen när de skulle spela en viktig match. Mm. Och då fick de sig en riktig utskällning. Första gången jag gav dem en utskällning. Första gången som en e-sportshälsocoach som jag gav någon en utskällning. För jag var genuint förbannad för att de inte hade lyssnat på mig när det kom till liksom, nutritionen och hur man skulle liksom, äta innan man skulle spela viktiga matcher och sånt. Och det som hände dagen efter var att hela min Facebook var ju fylld med meddelanden. Hur kan jag äta? Ska jag äta en banan innan matchen eller efter matchen? Eller kan jag äta så här? Kan jag få ett nutritionsschema och så vidare? Då var helt plötsligt alla intresserade. Och det är ju det som är lite synd att ibland så måste man få en smäll som gör ont innan man lär sig. Istället för att lära sig från början och slippa smällen. För hade de vetat det på förhand hade de kanske vunnit den matchen och vunnit över världens näst bästa lag där. Mm. Men vad är det som gör, tror du, att det är sånt kunskapsglapp? Alltså det är ju för att gaming har alltid varit connectat med ohälsosamma livsvanor. Det är liksom gaming, internetcafé är ju internetcafé-kulturen. Det är ju där, det är Coca-Cola och godis och chips och sen så sitter man ner. Det är inte precis som att man joggar runt där eller någonting. Du sitter i ett mörkt rum och spelar och så ska du sitta. Du ska helst inte ta några pauser för att tiden rullar på ditt internetcafé, din dator eller någonting. Och sen så blir man också så här, när man väl spelar så blir man så fast i det så att man glömmer att ta sina pauser. Så det är liksom många, många saker som har lett till att gaming har blivit en ohälsosam e-sport. Men nu sker ju den här förändringen desto mer som förstår skillnaden som händer när man då beter sig mer hälsosamt och käkar bra, sover bra, rör lite på sig och sånt. Desto bättre blir det ju liksom i scenen. Och då, redan nu har det visat stora framsteg, men det är en bit att gå fortfarande innan det är som andra sporter. Nej, jag är helt enig med dig. Jag tror också att förändringen kommer att ske långsamt, men åt rätt håll. Jag tror heller inte att många gamers eller e-sportare förstår vilken förändring de är på väg att nästan tvingas göra. För kollar man på liksom elitscenen igen så de flesta sköter sin kost. Man säger också, eller sköter sin kost och sitt välmående och så här. De har oftare nu för tiden för en välmående livsstil. Liksom. För man ser sambandet liksom, mellan välmående och prestation. Och det är så mycket pengar involverat i det nu så att man måste prestera. Så med tiden så kommer det bli en förändring. Och det som vi i AIP jobbar mycket ut efter är något som kallas för modeling. Och det är liksom att när man ser någon som man ser upp till göra en förändring eller göra någonting så vill man lite följa den. Och jag brukar dra exempel på Cristiano Ronaldo i förra, vad det är, EM i somras. Vad är det då? Vad är det för år nu? 20, det är helt sjukt, man är inte knappt med vilka år det är. Agua. Exakt. När han tog Coca-Cola-flaskan, när han flyttade, han tog vatten och agua. Och det fick ju effekt på alltså, hela samhället, alltså ekonomin. Coca-Cola gillade inte det där. Nej, det är väl klart att man inte gjorde det. Aktien sjönk ju och folk pratade om det. Och tänk vilken effekt det har. Tänk dig den effekten i e-sportens värld. Någon, liksom e-sport, någon professionell e-sportare, någon stjärna med idol, som folk har som idol. Har en liknande approach, kanske ta bort Red Bull när de sitter och gamar på stora tävlingar. Vilken effekt det har på ungdomar. Jag kan ju säga direkt, jag jobbar med en spelare, eller jag har precis slutat för de blev faktiskt sålda från det laget som jag jobbar med för x antal miljoner. Men jag jobbade med en spelare från Brasilien som heter Dumao. Och han sa att han började träna när han var 12 år för att han såg på en YouTube-video att en Counter-Strike-spelare, Device, från Danmark. Han såg en YouTube-video på honom när han tränade och så sa att det är bra att träna för att man blir faktiskt bättre gamer då. Och det första Dumao gjorde, lite så här, lite överviktig 12-åring, det första han gjorde var att han gick till sin mamma och sa: mamma, jag vill bli bra på Counter-Strike och Device säger på YouTube att man blir bättre om man tränar. Så jag vill börja gå på gym. Och så då hjälpte hans mamma honom att börja träna. Och då började han träna och i dagsläget så tränar han ju varje dag. Jag till och med fått prata med honom och lägga upp träningsschema så att han inte tränar för mycket. För att han tränade 7 dagar i veckan ett tag, alltså fysiskt. Så då fick jag säga till att han kanske får gå någon promenad istället eller så att, men att han behåller rutinen. Men och idag är han ju en av världens bästa kampförsöksspelare. Så man ser skillnaden där på vad liksom en YouTube-film eller en idol kan göra. Ja, det är exakt det som vi hoppas kunna få ut i samhället om man lyckas utbilda e-sportskulturen på ett sätt. Kommer vi in ordentligt och folk lyssnar på oss och eliten verkligen tar till sig när man pratar om så kommer man också få en effekt på till exempel samhällsnivå. Och då blir ju plötsligt e-sporten en nyckel för kanske bättre folkhälsa.
Och det tänker man inte på i dagsläget egentligen, för man tänker ju ofta som på gaming och e-sport som något ohälsosamt. Men om man tillåter sig själv att fundera lite grann och lyssna på rätt kompetenser och titta på hur eliten ser ut, så märker man att det finns en ganska hälsosam syn i det. Trots att aktiviteten i sig är stillasittande, så är det väldigt mycket runt själva livsstilen som är väldigt likt en idrottare på hög nivå. Och de måste ju ha en välmående inställning. Och tänk då, tänk om 20 år till exempel, när det är en norm i samhället att man ska ta hand om sin kost, ta hand om sin sömn, sköta sin träning, sina relationer och så vidare. Helt plötsligt har vi fått e-sporten till det verktyg som vi ser att det är på liksom samhällsnivå. Och det tycker jag är riktigt coolt. Och men det krävs jättemycket arbete såklart, men man kan ju sikta långt fram och vara lite visionär ibland, för det är lite dit som man vill sträva. Precis, och det är ju det vi försöker göra nu också, bland annat, genom att prata om detta. Hur mycket tid har vi kvar? För vi kanske ska ta in Peter, eller hur tänker du? Ja, det var trevligt. Ska vi kalla in dietisten Peter och snacka lite kost och nutrition? Det är ju rätt ballt. Kost är ju ett ämne som egentligen också, precis som många andra delar, lägger en bas för välmående. Och stereotypen i gaming kanske inte är så bra kost. Jag menar, stereotypen handlar kanske om Ja, men precis. Det är, precis som du säger, så finns ju en väldigt dålig stereotyp när det kommer till nutrition, alltså mat och gaming, som lever kvar trots det som ni pratar om här. Världen som vi spelar i, alltså den här gamingvärlden, har förändrats från att man sitter på ett litet källare och prispengarna är kanske då i 1000-kronorsklassen, så är det nu miljontals kronor, men de här frågorna som mental hälsa, nutrition, är i princip fortfarande bortglömda. Och det är först nu, i och med då den här typen av förändringar som då Oskar och ni jobbar med, som man börjar se att ja, men ögonen öppnas för dem, det börjar hända saker. Och det är också väldigt tydligt, tycker jag, hur man ser att de här spelarna blir bättre. Det kan på ganska kort tid, upplever jag, vara en markant skillnad i deras prestation. Och det som Oskar då beskriver med de här resorna från laget, från att vara kanske topp 100-lag till att bli topp 15-lag, det är ju en jätteskillnad. Och det är ju den typen av effekt det kan ha. Det är procent vi pratar om, men är man i topp 100 så är det procent som är skillnad från nummer 1 till nummer 100 i princip. Så verkligen, jätteviktigt är det. Men innan vi går in lite mer på kost och nutrition, vill du berätta lite om vem du är? Absolut, mitt namn är Peter och jag är dietist och jobbar ihop bland annat med Oskar med att coacha lag. Framförallt då fokus inom nutritionsfrågan, lägger upp en plan, strukturer, informerar, föreläser om hur äter man på bästa sätt, hur kan maten påverka. Och det kan även vara i form av exempel individuell rådgivning, som man jobbar med beteendeförändringar för att få bra rutiner, bra förhållningssätt till kosten som gör att de kan spela bra under en hel dag. Och det är stor skillnad, kosten kan göra enorm skillnad för hur ens mentala prestation, väldigt, väldigt stor skillnad kan göra. Jag tycker det är riktigt häftigt egentligen, för vi sitter ju här idag, nu får man bragga lite grann, men vi sitter här idag med rätt coola kompetenser. Mm. Samtliga kompetenser jobbar man ju inom elitidrotten. Mm. På alla möjliga plan egentligen, från ganska så alltså semiproffsnivå till absoluta eliten har man dessa kompetenser vi sitter med idag. Och vi sitter just nu och diskuterar e-sporten, och bara det tycker jag visar på ett ganska stort skifte. Vad som håller på att hända med just e-sporten och hur den liksom håller på att utvecklas. Utan tvekan så tänker man, går man 10 år, 15 år tillbaka, så hade ju inget av det här ens var på agendan. Det fanns ingen diskussion ens om det. Och nu så är det så pass centralt att det är på en sån här typ av dag, Åhus Beach Festival, så får vi stå i centrum till och med. Mm. Det är ganska häftigt. Det är superhäftigt. Så jag hoppas man kan bygga vidare på det ännu mer framöver, och det tror jag, för de möjligheterna finns ju. Mm. Men hur länge har du jobbat med e-sporten? Jag var med i princip sen start, skulle jag säga, med Oskar. Det är, hur många år är det nu, Oskar? Ja, 5-6 år ungefär. Och där har jag ju jobbat både då vid sidan av Oskar ihop med samma företag, men även då som konsult med de här lagen som Oskar jobbar med, där han kopplar in mig när det är behov av just då nutritionsdelen. Om det är en spelare, om det är ett lag där han känner att det har inte funkat helt bra, så jobbar vi då med föreläsningar, vi jobbar med workshops. Allt för att på ett pedagogiskt sätt lära spelarna att äta bra. Och det är ju där också ofta utmaningen kan ligga när man jobbar med lag. Det är inte så att kunskapen, det kan man ju berätta för dem, informera. Men att engagera dem i kunskapen, det är en helt annan fråga. Hur får vi detta att pedagogiskt fastna? Hur får vi dem att föra in de här typen av beteendeförändringar som vi pratar om?
För det är väldigt lätt att säga så här ska du göra. Det är en helt annan sak att få en spelare att faktiskt göra det. Så där är ett fortlöpande jobb som är väldigt intressant, som jag känner att vi har vuxit väldigt mycket på. Eftersom det här var ju en helt ny bransch, det fanns inte några etablerade sätt. Vi kom som ganska så gröngölningar, liksom började informera, prata. Och där såg man kanske förmodligen en liten disconnect, liksom att man kunde informera spelarna. Men med tiden så har vi väldigt duktigare på att engagera dem. Så att, ja, det är mycket det handlar om, ska jag säga, i dagsläget. Att bli bättre på att få spelarna engagerade i de här frågorna. Och det, så är det ju också för oss när vi har idrottspsykologi. Det är samma sak där. Mm. Att man kan ju stå och prata om hur vuxna och hålla föreläsningar och så. Men risken är att man får den här så kallade tomteblåseffekten. Mm. Alltså det låter jätteinspirerande i stunden. Men sen så drar det en vecka, två veckor. Och sen slutar man göra det man pratat om. Absolut. Så därför behövs det mer långvariga processer där man jobbar med utvecklande och utvärderande och ständigt återkommer och försöker bygga upp en ny vana och så kallat internalisera det som man pratar om. Mm. Men det är rätt coolt som sagt, för att det är, vi touchar på snarlika områden men vi har kompetens som fyller ut varandras luckor. Mm. Och kollar man på idrotten igen så pratar man ofta om att man ska ha lite på taktiken, lite med tekniken, lite med fysiken och lite med psykologin. Och här sitter egentligen vi med alla fyra bitarna. Så är det, det är så är det. Ja. Nu ska vi se, jag hade en fråga som jag hade innan, just det. Hur skulle du säga att utvecklingen har skett om man kollar rent ur ett nutritionsperspektiv sen du började med e-sporten och hur den ser ut idag? Mm. Och där får vi säga att där den största skillnaden har ju varit i de lagen som ja, vi har varit engagerade i. Den frågan, och där, så här är det ju inom kost överlag, att det finns många som har åsikter, de har idéer om hur en bra ja, hur man ska äta bra i allmänhet, men även det finns folk som förespråkar vissa dieter inom e-sport. Och där skiljer sig då kanske våran grund, så jag vet att både att ni jobbar med, men jag ska också jobba med, att det ska vara evidensbaserat och så baserat på forskning. Vi vet att det här stämmer för att det har gjorts ofantligt massa studier på det, och där det inte finns information, där gör vi inte uttalanden. Så att jag ska säga att från att gått från i princip noll så finns det nu i alla fall lag där de har ska säga, en basal god kunskap om hur man ska äta. Både i allmänhet, alltså hur man bygger bra rutiner, fått hjälp med det och fått bra strukturer. Hur man optimerar under en dag, för det kan spela ganska stor roll från alltså hur du äter under dagen. Om du har en tävlingsdag, då vill du inte bara sitta och trycka i dig på måfå eller ta passarna, utan du vill planera och strukturera. Du ska ha en plan när du går in för en tävling och veta hur du ska göra den dagen. Sagt, det kan vara, återigen, det är ett procent det handlar om, men det är det som får det att gå från alltså fjärde, femte plats till nummer ett. Det är 4-5% skillnad kanske. Och det kan kosten absolut bidra med. Mm. Jag tycker det är superintressant. Jag har alltid varit fascinerad över kost och sådana bitar. Så det är coolt att det också håller på att få fäste i e-sporten. Mm. Också för en långsiktig utveckling. Också om vi pratar om mina lite med effekt på folkhälsa och så vidare. Kan man få en basal kunskap på e-sportseliten så kommer det ju sprida ut sig till befolkningen på olika sätt. Mm. Det tycker jag är rätt kul. Men en av frågorna i tipsrundan ja. Var ju så här. Som gamer diskuteras ofta vad man dricker. Förlåt. Som gamer diskuteras ofta vad man dricker när man sitter och lirar. Vad ja. Är egentligen det bästa alternativet ur ett hälso- och prestationssammanhang? Och det var alternativen Coca-Cola, Coca-Cola Zero och vatten. Och vi har ju satt vatten där som rätt svar. Men det finns ju mer där till, för något som man kanske ska ta med sig när man tar in sådana här kompetenser är att det är alldeles svart eller vitt. Det finns ju många olika perspektiv att ta hänsyn till. Så vad är ditt? Hur ser din syn ut på den frågan? Då glider vi in lite på en fråga som för många som inom e-sport är väldigt intresserade av när det kommer till nutritionsbiten. Det är, finns det prestationshöjande preparat? Kan man äta någonting och bli skarpare, snabbare? Finns det någonting sånt? Och i Cola Zero och Coca-Cola så finns det ju faktiskt det. Vi pratar om koffein här. Och det är en av två stycken preparat som jag rekommenderar för e-sportare. Sen finns det mängder av annars. Det finns piller av diverse sort som säljs i butiker. Men ingenting av det är någonting jag någonsin skulle rekommendera. Och det finns inte evidens för dem heller. Men det finns då koffein och det som heter teanin. Som är ett liknande ämne, men det kommer då från te framförallt. Och när vi jämför de här tre olika då, så har vi Coca-Cola, vi har Coca-Cola Zero och vatten. Och Coca-Cola och Coca-Cola Zero har ju koffein i sig. Och då tänker man kanske spontant, borde inte det vara bättre att ta dem under en match? Och jag skulle säga att nej, det är det nog inte ändå. För även där så handlar det om att använda det på rätt sätt. Det handlar inte bara om att trycka i sig koffein. Och mer koffein är inte alltid heller bättre. Så likadant där så pratar vi spelarna, alltså hur planerar man, hur använder du koffein, när använder du och hur mycket ska du ha? Det här är baserat både då på din ska säga, vanliga konsumtion, hur mycket dricker du normalt sett,
men också när är koffeinet som mest verksamt? Alltså när får du ut som mest av det? För den har ju en, ska vi säga, en kurva, koffeinet, hur det påverkar det mentalt. Det stiger först, sen kommer man till en topp och sen börjar dala det. Och generellt sett så rekommenderar jag då att man tar koffeinet cirka, återigen beroende på hur mycket du dricker normalt sett, 180 milligram. Vilket är en till två kaffekoppar, en till två energidrycker, beroende på vilket märke och modell får man läta lite på. Och effekten är då som störst efter ungefär 2 timmar. Sen ska man nämna att man behöver inte fylla på konstant heller. För det är så att den effekten sitter i drygt 7 timmar, så har man det. Så du ska inte fylla på med 180 milligram varannan timme, utan du kanske tar inför din huvudsakliga match som är 180 milligram. Kanske kan fylla på någon gång mer under dagen för att liksom försöka bibehålla den här effekten, men du ska inte trycka i dig. För det är ett negativ korrelation då, om du går över de här 180 milligram när du kommer till 200-300 milligram. Och tittar man på e-sportare och gamer generellt, så kan det vara att man dricker energidryck eller dricker kaffe konstant under en tävlingsdag, under en tävlingsvecka till och med. Och då kommer vi upp i kanske en 500-700 milligram. Och det här är både skadligt såklart, det är inte nyttigt, men det ger också en stark negativ effekt på den mentala prestationen. Vi mår inte bra av det och det hjälper inte hjärnan att göra det inte. Jag kan säga att ibland när jag har såna här förmiddagar där jag jobbar mycket och dricker mycket kaffe, så på eftermiddagen så börjar jag få ångest av absolut, kaffe. Absolut. Efter liksom effekten har börjat planas ut. Och det är ju inte alls så härligt. Och där också tycker jag att vattnet är det man ska ha på matchdagen. Alltså man ska planera sitt koffeintag, vara strukturerad kring det. Om man tävlar i proffs så ska du ha en plan för att använda koffein. Och sen så ska det vara vatten utöver det. Jag tycker vi går in lite på theanin också, bara för att vi tog upp det. Det här, för sånt här vet jag att e-sportare kan tycka är kul. Vad är theanin då och varför ska man ta det? Theanin är ett lätt, kan man säga, ångestdämpande ämne. Om man har druckit te någon gång så kan man kanske till och med uppleva det till att man blir lite lugn, lite avslappnad när man sitter med en kopp, känner man sig lite mjuk i kroppen. Och det finns då studier som visar på då att om man kombinerar koffein och theanin så får man en ytterligare liten boost. Och du nämnde något intressant där. Du sa att du får, om man dricker kaffe, då får du lite ångest. Man blir lite stressad. Och det är ju så, den effekten uppstår redan vid de här 180-200 milligram som vi pratar om. Så är det inte i lika stor grad som du pratar om. Men då kan man ta bort den effekten eller liksom dämpa den effekten. Bara få den mentalt positiva. Och så dämpar vi den andra, den negativa. Alltså den stresshöjande, den ångesthöjande effekten som koffein har med hjälp av theanin. Så en kombination av de två kan, ska vi säga, det är nog det optimala. Mängdmässigt, vi pratar upp kvantiteter här, men jag tror att det faktiskt kan finnas intresse för det. Folk vill veta, hur gör jag då liksom? Att det är alldeles svart eller vitt, det finns också massa perspektiv till det. För er som sitter och lyssnar och jag har en stor match kommande, då ska jag säga så här, då är det alltså en till två koppar kaffe, ungefär 2 timmar, och kombinera det med då en till två koppar, helst grönt te, för det är där vi hittar mest theanin i det. Svart te innehåller massa koffein, så det ska vi inte kanske blanda i för mycket, för då kommer vi sticka iväg återigen då på den här koffeinmängden. Skapar stress, skapar ångest och höjer inte vår prestation. Mer är inte alltid bättre. Så om vi då ska göra det enkelt där, för den som just hoppar in och lyssnar. Coca-Cola eller vatten? Vatten på själva matchdagen, planera Coca-Cola. Om du ska Coca-Cola, då får du ha lite tanke bakom det, hur du använder det. Använder du några andra koffeininnehållande drycker? Hur mycket är det i dem? Och det här är ju då för den högsta nivån. För de som är proffs, för de som vill ha ut de sista procenten. Då ska man faktiskt planera och strukturera sitt koffeinintag under dagen för att maximera. Absolut. Men vatten annars. Absolut. Jag är inne på det. Och Coca-Cola om man har något gott. Coca-Cola, det är absolut, det finns plats för Coca-Cola. Vi ska inte glömma, man måste njuta av livet också. Kan inte bara vara asketiskt, man måste ha utrymme för det. Ja. Sista tanken här jag tycker är intressant. Ska vi se här. Hade inte vi en... Där har vi den, ja. Hur lång tid innan ett game bör man äta en större måltid för att prestera som bäst? Mer planering, struktur, och det är mycket det handlar om då. När vi pratar om nutrition i form av optimera mental prestation för e-sportare. Och man kan börja att ställa sig själv en fråga, och det är: föreställ dig juldagen, eller julaftonskvällen. Det serveras fet mat, mängder av mat, och kanske efterrätt till och med. Och Isak, hur mår man efter det? Hur känner man sig efter det? Ja, man ligger väl på soffelocket. Man ligger på soffelocket, man är helt utslagen. Och det är det faktiskt, det är det här som kosten påverkar. För det är så att när vi äter, går ner mat i magsäcken, så långt tror alla är med.
den ska brytas ner. Och då är det en prioriteringsfråga i vår kropp. Så ska vi skicka energi till hjärnan och hålla den aktiv? Eller ska vi prioritera att bryta ner maten? Och det gör vi bäst liggandes, nästan halvsovandes. Framförallt ju mer vi äter. Den fasen när man äter så ska man säga att det kan dröja upp till 2 timmar ungefär. Så 45-90 minuter innan är väl klokt att ha i alla fall som marginal om man ska ha en stor match. Och lite kommer vi in där på cola igen. Liksom, för det är ju så att om man sitter och dricker cola under matchen, ja, men då återigen stoppar vi ner kalorier i magsäcken. De måste bytas ner. Det måste prioriteras på något sätt. Så vi vill återigen, när vi har en tävlingsdag, prioritera, strukturera, veta när vi ska äta. När är de största matcherna? Och hur kan vi lägga upp dagen för att se till att du inte har gått, som Oskar nämnde, att vi spelar kanske 10 timmar. Man är så inne i det liksom. Man tänker inte på att det är en sak som måste skötas. Och inte heller blir man då, till exempel då stressäter i sig. Att det blir att man trycker i sig en pizza, trycker i sig massa fet mat och socker. Vilket oftast är den typen av mat som tillhandahålls på de här typerna av event faktiskt. Mm. Ja, nej, så är det. Så det är, nu har vi snackat på i 1 timme och 20 minuter ser ut som. Så jag tänker att vi knyter ihop säcken lite och kort gå igenom vi pratar om. Mm. Du satt ju här utanför och tittade på under hela samtalet. Så när vi pratade först med Oskar så gick vi igenom lite om frågan vi haft. Mm. Pratade om de frågor som vi haft under tipsen här på US Beach. Som vi hade under förmiddagen och lite på eftermiddagen. Mm. Gick igenom rätt och fel svar. Gick lite på djup på några svar. Och sen gick vi in lite grann på Oskars bok, The Perfect Gamer. Och bollade lite tankar mellan Oskars kompetenser och våra idrottspsykologs kompetenser. Sen kom du upp på scen. Sen bara dök jag upp. Men jag vill ju passa på att nämna det. Så är man intresserad av detta, alltså när vi pratar om det här, hur strukturerar man, vad ska man tänka på med nutrition? Då är Oskars bok det bästa valet. Det är den jag skulle rekommendera i första hand. Alltså är man på vilken nivå den är hobbyintresserad, om du är förälder och vill veta. Och kanske kan framhålla detta på ett bra och intressant sätt för dina barn. Då är den här boken rätt verktyg skulle jag säga. Ja, det är grymt alltså. Och kanske med det så ska vi väl avsluta podden för idag. Är det dags? Så är det dags. Se till att skaffa ett exemplar av The Perfect Gamer. Ja, den kommer ju försvinna snabbt nu misstänker jag. Jag med. Mm. Tack så mycket för att du tog dig tid att sätta det här. Tack mycket för att du var med. Förlåt. Just det, hur hittar man oss? Hur hittar man oss? Alltså jag jobbar just nu framförallt ihop med Oskar så jag skulle referera till Oskar Hemby i så fall. Jag har egentligen inte någon egen verksamhet där jag tar med en egna uppdrag utan jag jobbar med Oskars lag på konsultbasis gör jag. Precis, så vill du ha tag på Oskar så är väl hans mail oskar@hpgamer.se esportshp.se.com oskar@esportshp.com. Jag kan bara googla Oskar Hemby, det finns bara en Oskar Hemby. Och oss hittar du på info@aep.gg. Och AIP.gg hemsida. Tack ska ni ha! Tackar!